Matteus. Det här är Magdalena Etzelitzin Chandrakai. Idag är det den 20 maj 2017. Det här är plommonträd. Ett litet ungt plommonträd. Som står i full blom. Det är helt magiskt vackert. Och jag tänkte prata lite om blomning. Om att jorda och rota sig idag. Energierna som är i luften här just nu. Planetära konstellationerna som spelar för spratt lite grann. Men min jordning rent allmänt handlar den här videon om idag. Hej! Jag hoppas ni kan se mig ordentligt. Det är väldigt stark sol idag. Lämpligt för ämnet. Pittan går igång, värmen, elden sprider sig i kroppen och det är dessutom helt vindstilla idag. Så kan det vara bra att komma ihåg hur man jordar sig, hur man svalkar sig. Dricka mycket vatten och energierna som sagt just nu är också, visst jag använder ordet intensivt hela tiden, men det är starkt, det är mycket som händer, det är mycket saker som kanske tycker spelar som ett spratt, det är mycket åt det här hållet och mycket åt det här hållet och vi kanske slungas däremellan. Och det hela tiden sprida och jobba på. Och det är oftast mycket nu i maj att göra mycket med inbokat innan. Och det kommer fler grejer som vill man vara ute på våren och allting. Men oavsett var vi befinner oss i säsongscykeln eller årstidscykeln. Så är vi i en period just nu där vikten av att jorda är avgörande för att kunna hantera den här processen som jorden och människorna går igenom, den stora transformationen, förändringen av medvetandet hos människorna. Jag nämnde det i min video från februari och vi är nu redan i den här tiden där det är mer eld och saker och ting spridas upp och fortare helt enkelt. Det är nu det kommer märkas vem som har en practice och inte. Om vi har en practice att komma tillbaka till. Där vi kommer in till oss själva och landar. Framförallt för att practicen är den som får oss uppmärksamma på vad det är som behövs. Och på att det är jordningen som behövs. Varva ner, ta ett steg tillbaka, observera. Då har vi våra verktyg. För att göra detta och för att se att det är just det som behövs. Om saker och ting börjar bli lite kaosiga. Eller det är mycket uppe i huvudet. Det är som sagt en stor expansion nu. För människornas förändring i medvetandet. Och alla expanderar hjärtat på olika sätt. Och jag ser hos många healers, ljusarbetare av olika slag hur expansionen kan gå ganska snabbt och kraftigt och elden kundalini shakti sprutar rakt upp och det är viktigt att komma ihåg att även om den här högheten är nice för ett tag så kan elden faktiskt brännas och vi kan bränna sönder en hel del. Så för mycket eld som går runt kan mycket väl leda till depression, till exempel olika typer av sjukdomsstadier beroende på vad du har för konstitution, vad du behöver lära dig och hur din kropp ser ut.
Men gemensamt så är att vi behöver ha den här elden, givetvis, för att ha det här drivet framåt i transformationen just nu. Men att vi behöver lära oss att kanalisera den och jorda den. Och det är något som jag själv har jobbat mycket med och som jag ser ett stort behov av hos olika typer av ljusarbetare. För det är också vi som ofta håller space för andra och hjälper andra i deras arbete där de är i sin expansion. Och då blir det ännu mer som ska bearbetas genom kroppen. Vi behöver låta det gå igenom och jordas. Så det är så otroligt många som pratar om det här redan med expansionen och de starka intensiva energierna just nu. Och de här transformationsåren, som sagt, framförallt 2017, 18, 19, kommer det att trappas upp mer och mer, och universumlivet på din resa kommer fråga dig hur du hanterar det. För det är avgörande hur du hanterar den här situationen. Att hålla sig lugn, hålla nervsystemet lugnt och jordande närvarande här på jorden för att kunna skapa mer. Så allt detta prat om det här, vad innebär det rent konkret? För när man sitter där och det kanske redan har gått lite för långt, vad gör man då? Man kanske dessutom har en practice som går ut på att elda upp. Det är inte där vi är nu. Det är alltid bra att komma till stillheten, att sätta sig ner, slutna ögon, meditationen och känna efter i kroppen. Självklart, alltid. Men jag vill också lyfta en hel del basala grejer som man inte tänker på många gånger. Att gå ut och lukta på blommorna. Att sätta sig under träd. Lyssna på fåglarna. Vara i stillheten och tystnaden i naturen. Vid vattnet. Ta kontakt med moder jord. Lägg dig ner. Nu när det är varmt, lägg dig med magen, hjärtat mot moder jord. Och känn henne. En liten time-out för dig själv med jorden, för att jorda och känna rötterna igen. Göromässigt. Jordning har att göra med kroppen, att komma tillbaka in i kroppen, rotchakrat. Saker som har med hemmet att göra. För mig är en stor meditation matlagningen. Jag älskar att vara kreativ i köket. Och det kan vara otroligt jordande att skapa mat. Att städa. Att ta hand om hemmet. Och att särskilt en sån här tid också komma ihåg hemmet när vi gärna vill vara ute. Och ta hand om kroppen. Huden. Ge den näring. Ge kroppen näring med hälsosam mat. Ren mat. Ekologisk mat. Vad stoppar jag i mig? Vad är det som går igenom mitt energifilter här i halsen? Och vad är det som kommer upp givetvis? Rörelse. Så kommer vi tillbaka till kroppen. Och där tycker jag självklart att yoga asana är fantastiskt för mig. Det har hjälpt många vis. In yoga med ett kraftfullt verktyg till exempel. Och det som allra viktigast för mig är de shamanska verktygen. Kom till svetthyddan, sweatlodgen. Trumresan, du får lära känna dig själv. Det finns många olika verktyg att arbeta med för att jorda. Andetaget. Börja där om någonstans om du känner dig förvirrad. Så jag önskar dig lycka till. Och du är välkommen att besöka min hemsida för
mer tipsvideos, foton, artiklar som behandlar det här ämnet och många fler hälsosam mat, bland annat shamanska verktyg. Och skriv gärna upp dig på min maillista för att få nyhetsbrevet med senaste nyheterna och mer inspiration, videos, recept och smått och gott. Så gå till www.bymaggie, det är maggie.com. Så ses vi, ta hand om dig, om ett tag.